flyger. Hej på er och välkomna till en ny video. Jag är lite förkyld så att jag ber redan nu om ursäkt om man hör mitt snorande. Men jag tror det ska gå bra. Idag tänkte jag passa på att sortera lite bland mina kläder och mina saker. Jag kommer att prata med er under tiden jag håller på att sortera. Och det jag tänkte sortera idag, det är i låda 1 kommer jag packa ner saker jag tänker att jag ska sälja. Och i låda 2 saker som jag ska ge bort till, ja men min syster kan kolla lite och annars får någon annan. Annars får någon annan det. Så jag packar och ni lyssnar. För jag tänkte prata om det här, om flytten till Spanien såklart, det är därför jag sorterar. Vi har under de senaste veckorna hunnit med ganska mycket inför flytten. Vi har inte börjat sälja av grejer här hemma, men vi har hunnit med mycket. Det första vi gjorde nu under de här veckorna som har gått för att liksom starta, det var att fixa ett 9-nummer. Och ett 9-nummer är ett spanskt personnummer som du behöver typ när du ska hyra bostad, öppna ett bankkonto, ja men vad som helst. Så vi fick fylla i 3 papper som vi fick av spanska konsulatet för hon hjälpte oss. Vi fick fylla i dem med var vi bor här, vilken adress vi har här, våra personnummer och ja, av någon anledning skulle man fylla i vad sina föräldrar hette. Jag tyckte det var lite märkligt. De ville bara ha liksom namnet. Man bara, men vad ska de med det till? Ja. När vi hade fyllt i de 3 papperna så åkte vi till spanska konsulatet där hon stämplade papperna och vad heter det? Hon stämplade dem och sen så fick vi betala in typ 80 spänn, tror jag det var 88 kronor. Och när vi hade betalat in det så skulle vi skicka papperna till spanska ambassaden som då liksom går igenom allting och i så fall godkänner det. Och så skulle det ta 4 veckor innan man får, innan man får 9-numret till sin mail. Och nu har det gått 2 veckor, exakt, tror jag det är. Jo, det var på höstlovet vi fixade. Jo, 2 veckor. Så att om 2 veckor antar jag att vi har vårt 9-nummer. Det andra vi fixade, eller det andra det var här var dagen efter konsulatet så fick jag ett ryck och skrev liksom en lista. Jag ska hämta den, 2 säck. Jag skrev värsta listan, ni ska kolla. November, december, januari. Och där skrev jag vad vi skulle fixa. Det var liksom november, vad behöver vi fixa då? December, vad behöver vi fixa då? Och likadant i januari. Och allting vi har fixat än så länge är, vi har sagt upp vår, alltså Öresundskraft, elen. Jag har sagt upp facket. Jag har sagt upp mitt Tele2-abonnemang för att vi har fixat, det här måste vara det bästa. Vi har fixat Telenor Frihet, vilket innebär att vi har ett abonnemang i Sverige. Vi får liksom fri sms, ringa fritt och 50 GB surf som vi kommer dela på, vi 3. Jag, Krille och hans bror. Och vi får fördela surfen hur vi vill, men vi 3 har liksom samma abonnemang. Olika nummer såklart, men vi kopplade till samma abonnemang. Det som är skitbra är att priset var inte så dyrt. Jag tror det blev typ 242 eller 272 i månaden. Och då funkar det här även i Spanien. Så vi har frisurf i Sverige och ringa och samtal, eller ringa och sms. Och i Spanien har vi precis samma sak. Frisurf, vi kan ringa spanska nummer fritt och smsa spanska nummer. Alltså det är asbra, för att först tänkte vi fixa abonnemang där. Men shit vad omständigt att ha ett spanskt nummer och man vill kunna ringa hem. Det kändes bara så jäkla omständigt. Så att, nej, jag bara kände att det blir bättre att ha svenskt nummer, för att om man nu kommer hem och besöker, alltså hem hit under det året och besöker familj och så, ska det vara skönt att slippa springa runt med ett spanskt nummer, för det är ju skitdyrt att ringa här, kan jag tänka mig. Likadant om jag skulle åka till Spanien nu och använt min telefon. Det blir svindyrt att använda sin telefon utomlands. Alltså vet ni vad jag har märkt? Nu har jag pratat ganska länge och jag har bara sorterat bort 2 saker. Vad hände med sorteringen? Jag är ju kvar lika mycket som när jag började. Fan! Men skitsamma. Vad har vi mer fixat? Vi har den här jävla klänningen. Den här gillar inte jag. Aldrig använt. Den borde jag kunna sälja. Den lägger vi i den lådan. Puff! Men jag ska tjuvkika på min lapp.
Vi har... vi har adressändrat. För vi kommer ha vår adress hemma hos Krilles föräldrar under tiden vi är borta. Mest för att... mest för att vi vill ha en svensk adress medan vi är borta, eftersom vi bara bor borta ett år. Så att om man får post och så kan det komma någonstans. Vi har sagt upp vår lägenhet. Så den sista januari är vi hemlösa. Vi har ingen lägenhet i Sverige i alla fall. Vi har faktiskt också, det här är skitkul, vi har faktiskt bokat flyg och hotell till när vi ska åka. Vi ska flytta den 14 januari. Så att det är ju inte långt kvar, det är typ 2 månader. Och det gör mig stressad. För att, alltså, fattar ni? 2 månader kvar. Allt det här jag hittar nu ska ju liksom hinna säljas. Ojsan. Jag vill ju hinna sälja det. Vi ska hinna sälja av möbler. Vi ska hinna sortera i köket, sortera i förrådet. Det är så jäkla mycket som ska göras. Men den 14 januari klockan 5 lyfter planet från Kastrup. Mot värmen, mot solen. Alltså bort med den här bleka genomskinliga hyn. Det ska bli helt underbart. Och vi kommer faktiskt bo på hotell de första 2 veckorna. För att vi vill leta boende på plats. Vi vill gärna se var vi ska bo innan vi skriver kontrakt. För jag är i alla fall jätterädd för att bli lurad när det gäller sånt här. Nej, vi vill gärna kolla på bostadsrätten innan vi flyttar in. Eller bostadsrätten, hyreslägenheten, vad det nu heter. Så att de första 2 veckorna kommer vi bo på ett hotell i Maspalomas. Ligger typ utanför Playa del Ingles och där nere i södra delen. Och det kommer faktiskt bli ganska skönt. Skönt att börja med hotell, för att då kan man under de här 2 veckorna har vi tid på oss att gå runt, checka in området, var vill vi helst bo sen, kolla upp med mäklare, ta kontakt med advokat, för att om vi ska hyra eller köpa så gäller det verkligen att papperna är, ja, men det gäller att papperna är okej, att det liksom inte är något lurendrejeri. För jag pallar inte bli lurad. Det är ganska mycket pengar det handlar om till slut. Och att skriva kontrakt och att det blir helt fel är jag inte så jätteintresserad av faktiskt. Så nej, advokat, det behöver vi. En svensk-spansk talande dessutom. Men det finns massor. Det är bara till att googla så hittar man allt. Vad har vi mer gjort? Det känns som att jag har berättat allt. Alltså den här kavajen gillar jag ju. Den vill jag inte. Tillbaka med den. Alltså helt ärligt, jag är sämst på att sortera. För nu när jag kollar igenom, innan jag började videon så tänkte jag, men jag har jättemycket som jag inte använder. Och det har jag. Men när jag började bläddra så bara, nej men den vill jag ha. Den är bra att ha när man fryser. Och den är bra att ha när man är hemma. Och den är bra att ha när man går till gymmet. Man bara, hallå, kom igen. Bara ner med skiten, bli av med det. Men den där kavajen gillar jag faktiskt. Men den här har jag aldrig använt. En jeansjacka. Alltså det är inte jag. Jag vet inte om man säljer en sån. Man skänker den. Snäll som man är. Den är helt ny. Så att, good luck to you som får den. När vi bokade flyget så bokade vi till extra väskor. Så vi kommer ha 2 stora resväskor var. Och ett litet handbagage. Men det rymmer inte jättemycket i 2 väskor. Vi ska ändå vara borta ett år. Man behöver liksom skor, kläder, smink, alla hårfön och allt sånt. Det tar ganska mycket plats. Så jag tänker så här att det jag inte sorterar bort idag och det jag inte vill ha med på semestern. Eller resan får jag nog säga, det är ju ingen semester bara. Det får jag nog spara ett förråd. Säga att jag är färdig, men det är jag inte. För här uppe
i min gömma. Där har jag hej, kläder. Jag har alltså, när jag handlar så är det så jäkla svårt att veta storlek. Så här har jag en klänning som jag inte passade när jag förstod. Jättefin spets. Sen har jag det här jättefina sån kamouflage-set. För litet. Jag beställde S och jag får inte ens upp det på vaderna. Jag vet inte riktigt vad som hände. Antingen är det mina vader som har växt eller så är den där storleken fullständigt fel. Lite pyjamas. Jag har så mycket pyjamas och sånt. Det måste jag liksom rensa. Vad ska jag behålla? Och vad ska jag slänga? Men hörni, jag tror inte det blir så mycket roligare än så här. Jag tänker fortsätta, men jag tror inte det är så kul att titta på när jag bara sorterar. Det jag ville säga idag var i alla fall, ge er en uppdatering på hur det ser ut just nu. Det är 2 månader kvar. 14 januari, då drar vi mot solen. Och än så länge har vi fixat ganska mycket, sagt upp det mesta, fixat 9 nummer och så vidare. Kommentera gärna vad ni skulle vilja se för videos som har med flytten att göra. Jag kommer att vlogga när jag är på plats, men fram tills dess är det något speciellt ni vill se. Jag tänkte att jag kan göra en video när vi rensar lite i förrådet om ni vill det, för där kommer nog vara det är inte jättemycket, men det är någon del att rensa igenom. Men finns det någonting annat ni vill se som ni vill att jag berättar om, eller om det är någonting ni undrar om flytten eller vad det nu kan vara, kommentera det där nere så ska jag göra mitt bästa för att göra de här videosarna. Och glöm inte att ta upp videon om du gillar den och prenumerera om du vill, så ses vi en annan gång. Hej då!